Vi är Scandinavian Art and Design och vi som är bakom bolaget är då jag, Ludvig Skalare, och min partner Emil Wigren. Vad vi gör är att vi vill erbjuda en ny sorts återförsäljare där man istället för att sälja traditionellt större varumärken vill vi ta vara på de unga konstnärer som inte har sin infrastruktur för att kunna sälja själva. Och vi är så tacksamma för det här stipendiet. Det första vi kommer göra med pengarna nyårsdagen är att vi kommer omregga vårt handelsbolag till ett aktiebolag. Vi har tänkt att skaffa en lokal här på Textile Fashion Center. Bygga upp hemsidan, varumärket och skapa ett nät av leverantörer och kunder. Det kommer vara mycket jobb, se fram emot det.